I denna video så vill jag bara säga att det står typ att jag har 7 prenumeranter och jag vet inte om det är jag som har prenumererat på dem. Eller om det är de som har prenumererat på mig. Så jag vill gärna, om ni ser den här videon, så gärna kommentera något att ni prenumererar på mig. Om ni gör det såklart. Ja, ciao ciao på er. Tack.